Ingenting har hänt vad jag förstått, utan vi slutade precis vid den här dörren. Nu börjar vi vid den. Har det hänt någonting mellan, har jag inte sett det. Oj, en ny sorts bolt. Nej. En bit av min historia. The best thing has gone out, March 2005. The bad news is that I have been reassigned to a new partner. The good news is the mayor as it is. Jag vet inte varför han blev italienare när han går till spanjor. Blimbanos is bad, Joseph is a great detective, and we're a good team. Crimson City needs more men like him, and the force ends an entry with them. Bla bla bla. Nu har han gift sig. Och det är fortfarande typ 10 år sedan. Ska vi se vad för hemskheter som finns i hemorten. Necessary for me my ass. Vi hittade en nyckel för övrigt. Så vi ska gå och använda den. It's been a while since your last visit. Inte så himla faktiskt. Ja, det var ju osis-bosis att spelet kraschade. Man vill säga, vilken... Nu trycker du upp den här nu. Se vad som finns här. Varför inte? Och nu har vi väl inte... Jo, just den typen av bolt som vi faktiskt fullt av. Jag tror att vi har nog att expa också. Var det här mitt map-fragment hamnade? Ni hittade map-fragment 2. Då är det vi kan vi vara nöjda över. Här inne är också frameraten helt okej. Annars är det verkligen so and so inne i... In i världen. Tvåan ska mycket mer en öppen hubb som man ska liksom ranta runt omkring. Så ska mer liv. Fire rate. Klart det ska bli mer träffsäkert, det är alltid en hit. 7 skott i revolvern. För det här följer ju ingen logik eller sans. Och vi fick fullt liv också som en bonus. Det är inte det ravin. He's watching. Inner recesses. Måste dra igång streamwatchen igen så att jag kan se att jag sänder mig själv. Där är Twitch. Ja, då. Här är jag. Kan vi fortsätta? Inget gott kommer det här.
Nu kommer det upp att jag har fått chattmeddelanden som jag inte ser. Kan man kanske göra. Ja, ah, titta, det kommer meddelanden där. Det är bara att jag inte sett dem. Jag vet inte hur det går till, men jag har liksom haft... Varför var hon så ledsen om hon inte... levde... Men vad fan? Är det en sån geek här, alltså? Nej. Nej, det var bara en scare tactic. Pew. Undrar varför den här inte vill... helt enkelt vill. Vänta, jag ska ta och starta om appen och se om den blir gladare av det. Nu vill jag ändå kunna se vad människor säger till mig. Yes, så, nu borde jag se saker och ting. Ja. Ah. Nej. Brain juice. Och här ligger också någon... Ja, ah, tändstickor, det var länge sedan. Vi jobbar oss framåt, alltså... Det jobbigaste med det här spelet är fortfarande att kontexten är ingen kontext. Att det liksom, det finns ingen... Ingen anledning till att man gör de här sakerna. Ingen anledning till att man är här. Jag tänker att det är någon så här japansk grej. Att det kommer visa sig sen att det typ allt hängde ihop. Om du bara hade valt att liksom... tänka exakt som vi tänkte. Då hade ingenting... Hade du förstått att historien är djup istället för tom. Så där som man tyckte om för 15 år sedan. Man menar då... Ah, men shit! Scare tactic! Han är ju fan inte död, det är det som stör mig. Ah! Ah, jag har inte riktigt fattat hur man slåss mot de här osynliga herrarna ännu. Vi kan ta och testa att... Jag har skjutit en boll, tycker inte så bra. Okej, det funkar verkligen typ inte att slå på saker i det här spelet. Jaha, hur fan ska jag nu klara mig då? Nu dog han, faktiskt. Det där var läskigt värre, alltså. Jag försökte spela tuff och oberörd, men det går liksom inte när de här osynliga männen kommer för att göra processen kort med en. Gotta get up to get down. Oh well.
Tre skott är bättre än inget. Right, en freaky doll. Såklart vi skulle ha en sån. Checkpoint! Ska vi anta att vi inte får gå igenom här. Locked. Need to find a key card. Men hur vet jag ens att det är dit jag ska? Invisible Stalker! Brinn. Det är svårt att man inte vet om det finns någon fiende eller inte. Det är ju faktiskt en svinbra grej med den här fiendedesignen. Eller vad man ska säga. Bra kanske är att ta i. Effektiv kanske vi kan säga istället. Det är bara att spela lite creep-musik så tänker man att här är de. Här inne kommer det vara en. Vi kanske kan springa ifrån den. Nu kommer det återigen kommentarer som inte dyker upp i min chatt. Jag är liksom inte bara dissy för att inte svara, men jag ser att de kommer, men jag kan liksom inte läsa dem. Där var the keycard. Och slurpees och en spruta. Sprutan tar vi traditionsenligt omgående. Och så kollar vi på om kommentaren sa något intressant. Nej, jag ser att... Oh my god! Ah! Bolten träffade inte! The goggles, they do nothing! Så, fram med elden. Han var kryddad död ändå, men ändå. Bara av ren princip så kan vi ta... Nu ser din viewerantal kommentarer. Den dök upp i min vanliga chatt, så nu verkar den ha gått i ordning. Gått i ordning. Nu när du avslutat diplomacypartiet, var det du som var... Vilket land var du? Jag var Ryssland igen. Här inne är det någon som är ute efter mig. Ah, min allierade. Jag tänkte faktiskt, min plan var faktiskt att hålla ihop med det hela partiet och vinna. Planen var inte att komma med någon slags
stubb, utan det var att så här, att det var att det faktiskt är typ den bästa alliansen man kan ha som Ryssland, känns det som. Så det var ett välmenat och allvarligt försök. Du hade säkert däremot bara tänkt, jag vet inte, sälja mig till Österrike. Där är han igen. Förra gången så dödade han mig tills jag gick åt andra hållet. Nu följer jag efter honom för nu verkar någonting att visa. Han heter typ Rubank. Great. Tog de bort dörren också. Där är det någon, en spökkirurg som gör sin grej. Och en dörr. Här är det en spökpatient som sitter och softar och en dörr. Här är det Leonardo da Vinci i kulttappning och en dörr. Och här är det ingen dörr. Men vi börjar med läkaren då. Från honom har vi redan... Du frågar det här, var han en uppmaning eller var han liksom, ska jag, ja, jag ser att jag kan ställa mig där. Nej, det här kommer vara awesome. En simulation av subjects consciousness. Initial symptoms, sharp pain and brainstem that centered on insertion point. Followed by gradual onset of hemorrhaging as capillaries dilate. Over time, degradation of the ego generates strong suicidal tendencies. They lose who they are and become clay. Completely reshapable in my image. But not me. Something keeps me from staying completely within. Automod. Jag vet inte vad man gör. Kan jag klicka på ditt namn här bara i appen? Så. Så, vi ska se. Vilken knapp vill vi trycka på? Okej, det var fel. Jävla fel knapp det var. Hur skulle jag veta det? Jo. Detsamma gäller även motsatsen. Så, nu går vi in hit igen. Ska vi se om vi kan lista ut hur vi skulle förstått att vilken knapp som har fel knapp. Är det för att det är blod på den sidan? Och mindre blod? Alltså jag... Fattar inte! Blodet rann ut. Det är ju... tur, för det var exakt det jag ville. Ge mig den.
assimilation of subjects consciousness. Ja, det här har vi hört. Jag ville bara ha det om det skulle vara... Spelet tyckte att jag inte hade samlat det annars. Great! Dyk ut i någon dörr som inte fanns. Alltså frågan är vad man ska göra den där ryska flottan liksom, för det går ju, skulle ju inte riktigt gått att ha den Rumänien om man liksom vill invadera åt det hållet. Här är den här symbolen igen, jag tänker mig att det också ska vara ett, om man tänker sig att det faktiskt föreställer ett, att den också har någonting med det här fyrtornet att göra. Men liksom... Ska det vara halv chans igen på något sätt nu, eller? Fuck you, lådan. Du äger inte mig. Det kan inte vara halv chans att jag dör en gång till. Det är för dumt. Det är någonting jag inte fattar här. Elias! It's outrageous! The hypocrite! The fool! She's trying to punish me again! Laura is not dead. Okay. Alltså grejen är att man kan ju inte riktigt bara trasha den. Utan man måste ju förlora en konflikt för man ska få bestämma. Ska vi ta samma igen? Nej! Det är fan det sämsta problemet jag varit med om. Jag har ingen aning om hur jag ska lösa det här. Kan jag i alla fall få gjort den jag har gjort? Nej, det kunde jag inte. Ska vi ta reda på den här sista då? Så att vi bara kan göra de andra sen. För jag kommer dö den här gången också, det kommer liksom inte finnas någon annan. Och så vi ska se om jag har fått mina collectibles. Musik har ju alltid annars betytt att man har kunnat varpa hem. Eller hem till The Insane Asylum. Jaha. Hjärta, hjärna. Finns det liksom någon... Om vi tittar uppåt, finns det någon liksom trick i taket? Ta den öppna blomman istället för den stängda blomman. Det var rätt. Det var ändå en öppen blomma som jag valde istället för en stängd blomma. Så den kan jag på något sätt begripa. Men... Kanske det hjälper om vi tittar här. Don't believe his lies. Har du någon lösning på det här? Tre eller fyra är det vi kan välja på här. Och då är väl tre som är rätt. Men hur ska vi veta det? Och
framförallt om vi tittar i vårt arkiv, har vi redan den här Nej, vi får inte den om vi inte. Om vi inte trycker på den igen, så vi måste lyssna på det här eländet en gång till. Eller missing collectible. Där är en cell och där är ett hjärnsystem och vilket. Just det, där finns den avbildad. Jag tror att mycket av det som gjorde det här förvirrande var att det var så himla svårt att sätta bilder på den här första. This is normal, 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 normal. Bäst med den gröna gelén är att de inte liksom har hittat på. Kolla, där ligger min partner i ett badkar. Joseph. Jag undrar om du var med så pass i början, men min tes är att ingenting efter liksom introt har varit på riktigt. För att hela början har något med illa benet och halta runt, och sen plötsligt är man magiskt frisk för att man åkte upp i en hiss, och det har jag inte köpt. Och sen börjar allt sån här skit hända. Kanske man kanske kan ge ett vapen till han är en riktig polis. Kolla några liv. Hold X to heal partner. Det snart kan vi. Kan vi se vad det han har legat på där? Det ser ut som typ tunga kanske. Kommer han gå ner i liv nu bara av sig själv? Kan vi ringa någon? En vän. Ja, men vad hände då när han åkte? Hur läkte han magiskt i hissen? Hur lagades hans byxa? Är det bara tv-spelslogik, eller? Är det bara videogame? Ah, nej, men visst. Let's not go this way. Let's go this the other way istället. Kom nu. Vart fan tog han vägen? Han är ute och skjuter folk samtidigt som jag går hitåt. Det känns inte som en jättebra arbetsfördelning. Sluta skjuta och kom och häng med mig istället. Här är kul. Va? Vilken fräckhet. The wizard did it. Ja. Alltså med tanke på allt annat vansinne som händer, typ staden så här sprängs eller smälter eller liksom. Oj.
tänker inte ta chansen på att han ställer sig upp på några sekunder, utan vi kommer istället... Jag gillar att man vet att de liksom... Är man en vandöd, då har den så blodbyts ut mot typ fotogen, precis som vampyrerna i... vad fan heter det? Vampyrtrilogin heter den inte. Interview with Vampire-serien. Heter de bara The Vampire Novels kanske? Där blir ju också ju äldre vampyr man är, ju mer blir ens blod till fotogen. Det är fantastiskt. Eller det blir till en helt klar vätska som är extremt som brinner, fast typ bara i kontakt med andra saker. Det är därför de kan hålla på att elda upp varandra med tanken. Det är väldigt mycket elda upp vampyrer med tanken. Ja, så heter de. Vampire Chronicles. Såklart de heter så. Varför skulle de heta någonting annat? Oh yeah! Där tände vi eld på en burk! So honey, you crushed the beer, can I be happy now? Och så är det ju här med alla som liksom... jag tänker att han aldrig kommer bli levande. Kan jag lota honom? Nej, men jag kan inte lota skåpet. Och det fanns ett skott! Jag slår honom. Fuck you! Jag har inga tändstickor kvar, så jag kan faktiskt inte tända eld på honom. Ja. Not exactly what I had in mind. Are you all right? Nej. Glömde sig inte han heller, så att liksom... har vi några health items? Antagligen inte. Vi kollar. Nej. Kanske ligger någon här. Det här var så himla mycket mitt fel. Så jag är verkligen så här... Kan inte ens vara arg. Ja, bara rimligt. Det var fan rätt åt mig. Sällan har en tv-spelsfigur... förtjänat lika mycket att bli anfallen av ett monster som det här. Nu går vi ner. Så jag åker ju åt sidan för att leta efter hemligheter. Nej, men till exempel i miljön, de är helt tokig och den är liksom... Vad är det här ens? Liksom, okej, så man var i ett insane asylum precis i början, men sen åkte man bil därifrån, sen hamnade man på en ö, sen hamnade man på ett hospice, sen hamnade man i en oändligt stor industrilokal och sen hamnade man här. Ja, oh, great. This looks pretty sophisticated. Why would they put a bomb like this? Do you think we can get past it? Stand back. Let me see if I can disarm it. Åh, nej, det kommer du aldrig klara av. Det skulle vara fantastiskt om man bara säger det. And it's done! Tricket måste vara att det kommer komma. Ha, ser man på? Han bara gjorde det. Let me see if I can disarm it. 6 sekunder senare. ska vi se vad som händer framme. Du skulle aldrig lita på honom när du såg att de hade stryphandskar. Stryphandskarna var fan en dead giveaway. Och nu han bara säger förlåt. Just get out of here. There's something wrong with this place. Nej. Yeah. Var det något fel på den helt vansinniga platsen?
som bara består av konstiga stegar och liksom flagnad färg. Jag såg gott i halsen. Är det jag har varit med om? Ja, det är en upplevelse. Vi hade dem oftast under soffan hemma hos Johan förut. Inte Chimp här, utan en helt andra Johan. The totally other Johan. Så hade vi en tingest som vi kallade för joggan under soffan, som var, det var ju jag såg att under en soffa, men det var mycket mer än så. Det här är ju rätt håll, alltså går vi hitåt. Här har vi den här fantastiska, ja, men här kommer ju vara en warp zone. Här är också så himla mycket omständigare än Incribbens. I knew it. What did you know? I knew it. Här bor jag. Här är mitt rum. Playing solitaire to dawn with the deck of 51. It's been a while since your last visit. Det tror jag inte på. Det var bara några knappt timme sen kanske. Inte ens det, men vi kanske ska se om vi kan expa. Nej, inte expa, levela. Se om det finns någon. Jävlar, it's over 9000. Nej, det är inte over exactly 9000. Då ska vi se. Stock kanske. Vi ska börja bära på oss fler saker. Jag har ju aldrig några syringes och granater inte heller dykt upp i spelet ännu, så den känns också onödiga att fokusera på. Jag är lite sugen på att ta syringe recovery. Life Gaug går bara upp med 10. Men så Syringe Recovery går upp med 6 poäng. Å andra sidan, vem kan tacka nej till ett hagelgevär? Det här är typ den bästa terapimetoden jag varit med om i hela mitt liv. Man stoppar i grön gegga i ena hållet och så kommer det ut elchocker i andra hållet och så blir man bättre. Den här gången fick jag inte fullt liv. Det fick jag förra gången när jag helade mig. Bäst jag behöver absolut inte oroa mig för honom. Han är 100 gånger kompetentare än vad jag är. Men jag har på något sätt stoppat in en 7:e skott i min revolver. Han har bara 6 skott från början, men nu har jag moddat den så den har 7 skott. Kidman! Get me out of this thing! Wait a minute. It's another trap. Look. It's much more elaborate. Det är det jag säger, det är en lysande terapiform. Joseph, are you all right? Yeah, I'm fine. I think you better get down here. Ja, nej, men visst. Klart jag kan komma ner och hjälpa till. Hello, gentlemen! We would also like to have fun!
Nej. Mooks. Haha. How many of these things are there? Fler än tre. Ooh, skott. Den där yxan skulle inte jag tacka nej till att ha. Om jag skjuter dig, får jag den då? Mm, vi ska göra så här att vi ska byta till the crossbow och sen ska vi skjuta en sån här pil, tror jag. Mm, det var inte det jag menade. Jag har inte riktigt lärt mig vilken pil som är vilken. Oj. Tog spelet slut när han dog. Jag skulle skjuta en blixtpil och så skulle de bli zappade och sen skulle jag kunna kniva dem. Det var liksom... Det var det vi skulle göra. Tyvärr råkade jag spränga mig själv istället. Och eftersom sprängmedel är mycket bättre i spelet än i verkligheten så... gick man ju fan åt. Har vi levlat? Eller måste jag levla igen? Jag får gå och titta på det. Nej, vet du vad? Måste vi spara efter vi har levlat? Det är för dåligt. Men vetandes det vi nu vet. Så är det dags för en level 2 shotgun. Jag tycker att köpa lite fire rate också. Det som är lite stört med det är att man måste uppgradera exakt allting. Man måste liksom uppgradera att bära fler skott, att kunna ha fler skott i vapnet, vad skotten gör i skada. Det är mycket lättare att bara liksom, nu är du level 3. Då får du en hit die tärningar och kan kasta två stycken level 3 spells. Tre level 2 spell. Nej, tre level 1 spells och en level 2 spell kan man såklart kasta på level 3. Vad skulle det annars kunna vara? Ska vi se att vi laddar in de här skotten också. Den du vill ha. Ska vi se om vi har trap parts nog till att bygga några fler delar. Jag tror inte att vi har. Nej, jag vet inte. Ja, det här har vi sett. Inte Dungeon World typ Apocalypse World, fast med någon slags crawler-regler. Man får inte springa för långt, för han blir så oändligt trött när han blir trött. And... Va? Han är bara kniv och en av dem. Vilket fusk. Det var helt ovärt. Flame on. Nähä. Slös. Var den slut? Jag är jättedålig med pistolen när jag spelat om en anledning. Kan jag... Nej, det kan jag fan inte. Varför tog jag vägen då?
Jag ser inte det att det är någonting dåligt att ett spel är powered by the Apocalypse. Jag gillar Apocalypse World. Jag har bara inte så här kört det så mycket. Så jag vet inte riktigt hur länge det är kul. För min uppfattning med Apocalypse World är att det kommer vara kul i typ fem sessioner. Ungefär. Och sen kommer man känna att så här, jag vill aldrig mer utföra handlingen Seize by Force. Men till exempel väldigt, väldigt mycket i Blood and Bronze är ju också inte powered by, men inspired by the Apocalypse. Så det är kanske det viktigaste regelsystemet som har kommit ut de senaste 15 åren. Det kan man inte förneka. Den enda stora snacken innan var ju Burning Wheel. Och Burning Wheel är ändå inte lika coolt. Det här gillar jag inte, att den bara fastnar om man inte hinner elda upp dem. Vadå, here they come? De har ju fan varit här hela tiden. This time I'll be back, you've been back enough. Oh. Det som är schysst med Apocalypse World, som jag verkligen gillar, är att det är ett spel som är absolut tydligast med vad spelledaren får och inte får göra. Att det är liksom, du har bara de här movesen. Du får inte göra något annat. Och det är ju liksom jävligt fresh, att du får liksom inte, du får inte bara beskriva ett rum. Du måste liksom vara en del av Barth Forth Apocryphica för Apocalypti, eller vad det heter. Du måste liksom vara följa reglerna. Annars får man inte göra det. Det går liksom inte att en front måste bete sig som en front och så vidare. Det gör ju liksom väldigt mycket för... Jag ska försöka klara det här kanske. Det finns jättemycket items, så man behöver inte oroa sig för att få slut på någonting. Men det verkar dock vara mycket mer skott än någonting annat, så det är väl lika bra, kanske lika bra att vi börjar med skott. Så. Nu är jag lite out of bullets här. Det känns som att det går ganska bra. Ursäkta. Lull. Nu måste vi faktiskt hitta vart alla de här itemsen som jag sa fanns överallt finns. För nu börjar vi få slut på grejer. Vad fan ska vi göra nu då? Är det fortfarande att skjuta dem som gäller? Vi har väl en sån här. Come on.
Va? Det var väldigt svårt helt plötsligt. Det är konstigt, det har inte varit svårt alls förrän nu. Det stör mig också att jag är... Jaha, men nu fick du ändå börja om här. Med inget liv. Det var ju schysst. Där ligger det för en spruta och en tjock bolt. Så vi kan ju... Som tur var kan vi alltid pausa och bara... Proppa i sin meds. Ja, jag har coverat sedan länge. Det är du som behöver cover. Du är den svaga länken, jag är inte den svaga länken. Däremot verkar du ha oändligt med ammo, därför tänkte jag låta dig göra så mycket jobb som möjligt. Hur är du samma sorts varelse som de andra? How could it be? Den där är lite inte jag på död, så de eldar vi upp. Fan, inte den där heller, jag är lite snabb. Oh, en yxa, den är bra. En insta-kill. Hallå! Så, kolla, han splittrades liksom. Där har vi inga ammo i. Och nu eldar vi honom. Nähä. Nu eldar vi honom. Ta hans yxa. Ja, det har du fan rätt i. Man springer inte på rätt knapp. Man springer på någon konstig jävla skitknapp. I don't know. You tell me. Min stora kritik mot det här spelet är att det ofta är för svårt att förstå vad man ska göra. Till exempel nu tror jag att det ska gå hit och tryck. More of them on the move. Hur fan är det möjligt? You receive a part imitation by dancing chimps. Det kommer inte ha någonting med det. Har vi några hagelskott? Nej, det har vi inte. Då kommer det här vara lite jobbigare än jag hade tänkt mig. Cool, det är dess porslinsmask skydda mot skott. Det är det. Jo, det är bara inte så jävla lätt. Har vi några tändstickor? Nej, det har vi fan inte. Där. Men sluta skicka party invites. En granat. Aim och throw. Hehehe.
Är det klart nu? Men igen! Ah, jag missade! Helvete! Så. Ja, du, det kommer ju vara... Kan inte du som är typ... The bomb defusal guide fixar det. Varför ska jag komma have a look at this? Where do these cables go? I'll go. Tell me what to do. Ursäkta? Jag har verkligen inte skott nog att hantera dig. Jo! Men fastna inte i dörren! Ah! Okej, man skulle ha skjutit på den där. Skulle han brunnit upp. Det var tricket. Men kan inte det här spelet ha någon knapp som sitter där den ska, så att man liksom trycker rätt när man har bråttom och trycker? Ja, det är klart du är out of ammo också, som vi har skjutit. A hole in the wall where the men can see it all. Look at the control panel. It's got the same kind of dials, right? Yeah, a top one and a bottom one. Set the upper dial to 22 and the lower dial to 5. Woohoo! Vad fan? Det var dumt. Joseph Kidman. Också kul att han heter, eller Frankrike heter Joseph efternamn, men det är ett äkta grej för cyberpunket, så jag vet inte. Jag går med på det. Ska vi se om det finns några saker vi har glömt bort att plocka. Granater tydligen. De har ju också glömt bort att använda. Skott. Där inne har vi varit. Här bakom skulle det kunna ligga något skrot och gömma sig som jag missat. But it don't. Då ska vi ta oss ner här då. Ja du, i den här världen, vem kan veta? Hur kan en så här bred öppning kräva en prompt? Den är marginellt smalare än en dörr. Ursäkta? Men, kan ni bara inte vara här just nu? Jag har liksom inte ammo och energi att bekämpa er. Har vi några sprutor kvar?
Nej, det har vi inte. Kidman, you there? I alla fall bra att hans fotogenlampa lyser även när den är under blodet. Upp med dig. Alltså upp. Inte gå runt i kletet och låtsas som ingenting. Men kom igen. Det är ett halvt kliv. Du kan ta det vart som helst. Det måste inte vara exakt där det är promptat. Och den där ser i alla fall ordentligt död ut. Oh, stuff. My favorite. You like stuff too? Jag är inte supersugen på att gå ner här, men vad fan ska vi göra? Det är ju framåt. Varför komma in här? Nej! Åh! Vilket öde! Vi kanske har någon bra pil av något slag. Om vi kollar vårt inventory med pilar. Vad skulle kunna vara en bra pil? Det skulle kunna vara bra med till exempel en sån som vi har. Det skulle inte vara så dåligt. Sen kanske vi skulle testa med de här granaterna. Shortcut så och shortcut så. Det kommer för sig att Kidman kommer ju inte... Jag tycker att det är världens bästa idé. Sebastian. Are you all right? Can we leave, please? Kan vi ta inte vara här? Jävla psykfall. Jag står här och tittar när det är fullt av zombies och jag står bredvid en dörr. Jo, men jag vet inte riktigt när. Det känns som att jag vill inte spränga mig själv. Där är hon igen. Alkisen på fjärde. Just det, jag skulle ju använda en sån här. Den skulle jag använda som bländare. Nu kommer vi vara lite praktiska och springa förbi dem. Så att vi är definitivt först in i rummet. Men då sprang jag för långt. Ah, okej, man får inte, typ inte quick-killa dem ändå, så det var helt värdelöst. Nej, eftersom jag har dött så har jag inte kvar min... grej för granaterna. De var så där bra, va? Alltså jag vet inte, det känns som att jag fastnade i någon slags vinkelvolt här. Man har fastnat i vinkelvolten. Jag har 4 skott. Jag har ingenting att elda med. Mitt enda hopp är ju mina partners liksom. Ja, vi kan få en pil kan vi bygga med på den här. De är fan inte särskilt hjälpsamma. Okej, alla bra boltar kräver mer.
bygger den. Här har vi en explosive bolt som vi kan skjuta. Så vi kan... Om vi är lite smarta då. Och börja med att ta ut de här. En död. Nej, han var fan inte det minsta död. Inte han heller. Då fick jag i alla fall två skott. Vilket är slump vad man får, ska vi komma ihåg. Så nu har vi inte färdigt den. Det är super effektiv. Bort från mig. Skjut dem nu, du som har skott. Nej! Vet du vad? Att du ens vågar säga... What the fuck did you just say to me? Okej, han är ju död för att han har trillat saker ur. Men ingen annan litar jag fan på. Genom upprepning klarade han av. Han, kan du öppna dörren? The door's locked from the other side. Sebastian, maybe we can lift this enough for Kidman to go under and open it from the other side. We're counting on you. All right. Jag undrar om jag får bli henne nu. Det skulle vara lite intressant. Jag har ingen koppling till den här... Ja, man gör så himla lite skada när man trampar på dem. Det är verkligen tänkt att man ska klicka i panik. Så det är väldigt bra designat på så vis, liksom. Jag tror att man ska reagera ganska exakt som jag reagerar. Och du kunde inte bara böjt armen genom gallret och fixa det från andra sidan. It's locked from the other side. Ja, det är typ nästan ingen dörr i dörren också. Så det borde liksom... Ja. Det här hagelskottet ska jag spara till mig själv så att jag kan deformera mig som han Arsface. Det var kompis Spindeldamen. Men det var hon vill. Those doors. Ja, det är fan mycket med de här dörrarna alltså. Ja, det är en som går hem till saven. Okej. Okay. Vad i Castelleros bakgrundshistoria får vi reda på nu? Förra gången hade han fått en ny partner och skulle gifta sig. Ja, då skulle han fortfarande gifta sig. Ingenting nytt eller änt. Det här är ett fullständigt normalt sätt att spara ett spel på! Fernando Cerveras. Psychiatric patient have escaped from Beacon Mental Hospital. He's seriously ill and in need of constant supervision. Jag gillade säsong 2 av Preacher. Tyckte det var bra. Väldigt mycket inte alls som serietidningen. Vilket är rimligt.
Jag gillade, alltså jag skulle säga att Featherstone var ju väldigt bra, Star var ju väldigt bra. Jag gillade verkligen när Star, Stars origin story avsnitt tyckte jag nog var det bästa avsnittet i säsongen. Det var ju fantastiskt. Nu måste jag springa hem till lite vatten. Nu börjar det känns det efter de här hörlurarna på mig hela dagen. These claims are outrageous! Okej. Okay. Har vi någon sån nyckel? Kan vi kolla det på något sätt? Kan det syns i arkivet? Nej, de syns inte där. Var syns de då? Syns de kanske här? I hans hjärna? Nej, det gör de inte heller. Vi får gå bort hit och kolla. Så kommer det stå att vi inte har någon nyckel, säkert. Den här dörren behöver inte vara spooky att öppna. Jo, då kan jag ta de här sakerna i alla fall. Som vi har öppnat till. Syns smetsiffran 2,5. Det är lite lite, vi behöver typ 5 för att det ska vara värt att gå och uppdatera. Men vi kan dra en save i alla fall. Jag har också all DLC till det här spelet. För den kostade 30 spänn till. Så då kostade spelet 130 spänn. Och det tyckte jag att det var värt att spela ett spel som jag blev... Som jag blev sugen på att spela för tvåan kom. Det är egentligen hela förklaringen till att det blev det här spelet. Det går ju såklart inte att spela tvåan innan ettan, det vet ju alla. Där kommer vi inte igenom. Kan jag köpa. Här då. Great, en trappa ner. Den kommer vi ta. Det kan lika gärna vara rätt väg som fel väg. Men nu händer det. Ja, det var han som gjorde det. That sucked. Bästa bilden hittills. The bloody long-haired creature can be defeated, but fighting it is not recommended. Oh. Ja, det kan jag köpa. Kul att man kan bestämma sig för att den ska dö och sen så slå ihjäl den. Sånt uppskattar jag. Låt oss inte gå ner i hålet den här gången. Det var fan en lousy place. Nu ska vi se om vi kan få prompten.
Jag har inte riktigt fått hur det går till. Men man kan få en prompt för att disarm the trap. Om man har tur. Och då får man trap parts. Som man kan bygga pilar av. Så det är återvärt på det viset. Åh. Så kan det gå. Men jag sköt ju. I'm not playing around. Det där som vi måste stampas på, annars kommer inte han att hålla sig nere. Så. Nu räknar någon som död. Tyvärr kan man typ också räkna mig som död. Oh, tändstickor. Klev jag på någonting tydligt? Nu störde mig lite grann att jag inte gick där nere. Men jag tänkte man skulle kommit upp typ. Jag ska gå och kolla. Jag har inte två skott kommer inte räcka för att ta ut honom. Då måste vi skjuta honom med en bolt istället. Ingenting bra har hänt här inne, det kan man ju liksom räkna ut med. Och sådana här icke-uträkningskompatibla delar. Åh, nej men. Är det du igen? We always set some fires! Stack. Det är vad jag kallar lyckat. Kan du öppna den sån där till? Andra gången vet en sån. Ursäkta. Please stop. Nej. Nej, nu har vi ingen fler skott. Trist att vi ägnade dem till det. Kolla att jag typ försöker guilt-trippa spelet för att jag skjutit bort ammon. Åh, oh, det där var ju tråkigt. Trist att det skulle bli så här. Mm. Och ser allting i det här frekvenstjutljudet. Där är hon. Går det här hållet, tror jag. Men då, det stod ju fighting here is not recommended. Hmm. Interesting. Oj!
Det här känns som att det kommer bli en spännande fight. Nu gick jag in i Dark Souls-läge. Nej, men fan precis vad jag behövde. Det är så lite klunkig och slåss mot ett monster. Där har vi skiten. Där är hon. Oh. Jag ser fram emot att locka in den i eldrummet. Det kommer vara awesome. Det är nu! Är det här inne det? Ja, det är det. Det är skitbra. Var är du? Där är du. Kom, vi ska in här. Det är kul där inne. Kom igen. Kom då. Spindeldamen. Och nu. Hoppar vi själv in i eldrummet. There was a slight hiccup in that plan. Stjärnan tåntade mig efteråt. Jag kan tänka mig också att det kanske... Det är ganska bra att slå den med en fackla. Så att de gör det ett par gånger först. Men jag var så jävla sugen på eldrummet. Det kändes så kul. Kändes det också som att jag kanske väntade lite för länge. Hallå. Jag vill bara se att hon är på väg åt det här hållet. Hon behöver inte gå in till mig. Där måste det duga. Nu måste vi kunna... Och så... Flame on! Det är inte som att det räckte. Men vi gör om det. Jag tänker att hon kommer gå på det här igen. Nej, det gick bara att köra en gång. Oj, det var en ganska bra väg ut i alla fall. Där är en fackla åtminstone. Kan vi slå henne med den? Problemet är att kommer man lite för nära henne på fel sätt så är det hon som slår den istället. Och den, sen är det... Tack och godnatt. Kanske finns någonting hit att vinna med. Där är Flameball. Så den kan vi skjuta på för att göra julärna. Men det ligger hitåt. Det ser också ut som ett rum med eld på något sätt. Ah, fast här eldar man härifrån. Är hon död nu, eller? Nej. Där är hon. Nu då! Okej, nu är det enda tricket jag kvar att skjuta på den här, så att nu... Ah! Trist att man dör när hon fångar en, att det liksom inte finns något mellanläge, utan man har liksom... Tror att det blir bättre... Johan, tror att det blir bättre av att du också säger saker? Att det är liksom... Då, att vi då skulle liksom...
För det första, så om jag skulle vilja ha ett party, skulle jag väl ha ett party? Skulle du få gå med i det? Det måste ju ändå vara... Det måste ju ändå utgå från vad jag håller på med. Om jag streamar. Det kan jag inte säga... Pang! Jag skulle säga att spelet överlag är ganska bra. Nej, jag missade den. Never fear, vi kör den här. Oh, där ligger någonting till mig. Hagel. Why not? Varför tog inte den där? För att hon inte var där såklart. Nu börjar musiken gå mig lite på nerverna. Så! Win! Och 8000 poäng. Här är inte framåt. Där borta är framåt. Min kritik är nog att du ser... Den här fighten borde... Man borde inte dött så snart de kom i fatten. Och den borde varit men den borde varit över lite svårare. Också liksom... Det är för psyk... Alltså det är väldigt bra på psyken. Och den här musiken har ju psykat mig ganska mycket. Ooh! Go home. Go home. Subject's case history cites developmental delays. Indicates issues on communication. Social cognition. Repetitive behaviors. Signs of synesthesia reported. Genealogy suggests increased susceptibility to external stimuli. Pattern adaptiveness. Could you be what I've been searching for all these years? And under my own nose? Unbelievable. There can be no mistake. This one is compatible. Så cyberpunket. What in the hell? Ja. Eller jag menar nej. Kan vi dra från där? Kan vi liksom bara inte slåss med dem? Är det... Aha.
Man måste slita loss dem från sin grej. Annars kommer de bara tillbaka. Det där var ju tydligt. Jag tror att vi kommer kolla det nu. Nu har vi ändå kört 5 kapitel. Det är ganska lagom. Kommer vi fortsätta med det här imorgon kanske. Eller någon annan dag. Klart, 6 kapitel har vi kört. Men här ska vi ta exportera ut, så vi kommer ta en stänga ner den.